Just nu är det lite stökigt på kontoret för vi håller på att förbereda inför en plåtning idag, så det är väldigt mycket saker här. Bland annat en jättesnygg resväska från MCS. Och här hänger lite snygga jackor. Jag älskar den här som är en mocka med lite päls. Och den här snygga kjolen från Marlene Birger. Nu hinner inte jag ta upp det där och visa, men ni får se mer sen. Och vi har bland annat en jättesnygg leopardväska från Mulberry som ligger här under. Den vill jag ha. Och en liten filthatt. Väska från Kaja. Det är som sagt väldigt mycket saker här, men ni får se lite mer sen. Hejdå!